Att träna i Trackman är ju ett väldigt bra verktyg för att kunna göra din vinterträning till extremt bra. Ja, exakt. Och det jag gillar framförallt det med Trackman, det är att man kan bryta ner sin sving och på så sätt få ut det i siffror. Ja. Och att man kan dela upp träningen, att bara, men då ska jag göra det här. Jag ska jobba med den här siffran och ta bort allt annat. Mm. För det är svårt att ute när man ser bollfiktor på orangen. Ja, och vi ska berätta för dig vilka siffror ska du ha koll på för att din vinterträning ska bli extremt bra till nästa säsong. Så häng med.